2017, nej, 2117, matematik 2, åh, står det 2223 och matte 2, CR2119. Okej, okay. Vad står för rutorna? Vad står rutorna för? Står det. Ska vi kolla? Det skulle se ut så här. Ni har 16 där. Och det är samma sak som 4 gånger 4. Så det skulle stå 4 här. Sen ni har också 6 där, x där. Så x. 4x. Så det skulle stå där. Och det är samma sak här. Det är konjugata, om man tänker så. Och det är samma sak här. Det är konjugata också. Så har 64 där. Det måste vara 8 där. 8 där. Och den här är en kvadreringsregler. Så har vi 16 här. Här 16. Och det måste vara 4 där. Därför det reglerna säger så. Att 4 upphöjt till 2. Det sista ska vara 16. Så. So.